It's Cannibal. Whoa! En nere. Ja, svenska. Svenska flaggan. Det måste vi ha, vi är blå. Tagen! Dig också. Båda två samtidigt. Vänder vi. Nu har vi sju pers, oj oj oj. Hej Pluto! Det är hett i källaren. Flagga. Oh, jävla tur det. Blå flagga, blå flagga! Ja, vi är ju blå! Nej, vi har ryska flagga. Har vi ryska? Men vad fan, jävla jobb till att blanda ihop saker. Rött på ryska och blått på blå, hur svårt är det? Tar vi blå istället då? Verkstaden. Två flaggor hemma. Flagga, flagga! Flagga på väg hem! Källarflaggan tagen! Två, nej! Gör 10 sit-ups, eller 10 sådana squits. Men vad är det, vilken flagga sist? Källaren. Verkstaden. Källaren. Gå då! Gå då! Korridoren, har vi en i korridoren? Bra. Ja, det. Ja. Jonathan, jag äger en GoPro Hero 5 just nu. Jag hade velat försöka koppla ihop den, men jag har inte lyckats. Kanske jag som är dum, kanske inte går. Åh, träffar! Game! Den sved. Nej, det är rätt. Då vet man att man lever. Jonas, vi har max 100 ms på 020.
och så max 28 i vikt. Det vill säga då är vi nere på 84 ms. Och endast semi. Vad fan, jag testar källaren en gång till. Tagen! Bra, det så går vi. Källaren har vi förlorat flaggan i. Jag försöker igen. Nu räknar jag. Kallt med att det är tomt här. Bara vår flagga kvar. Fuck it. Lite kamikaze får man köra ibland. Flagga. Okej, vi ligger minst en efter. Minst två förresten, från så att gården var förlorad. Flagga. Flagga, en flagga, två flagga. Okej. Okay. Källaren. Vi saknar torrlåden. Men då skitar det. Vi har den här. Japp. Bra, låt den vara. Det inte går. Där är Pluto. Mest otaktiska omladdningen någonsin. Oh, taget! Det var en så otaktisk omladdning. Det får jag bjuda på. Död man kommer. Oh shit! Ja jävlar. Och för er som inte vet. Jag som filmar är callsign.rainbow på Instagram. Som ni ser gillar jag färger. Tobias Werner, det ligger mitt i Klippan i Skåne. Klippan i Skåne. Vilken flagga det är vi fattas. Så jag får bara springa lite på måfå.
Är det som ninja katt här nu? Snyggt, tagen. Det är fusk av kompis. Nu vet jag att de var på gården. Undrar om de backar eller om de går in. Tagen! Uffa! Död man går! Magasintorsk, fy fan! Vänta nu här, då är vi ju två, du och jag. Jag har ingen aning, den är inte i verkstaden i alla fall. Verkstaden är tom. Röd där inne. Tagen! Snyggt! Make it count. Två! Alltså vi har snart källaren. Källaren har jag tagit. Verkstaden är tom. Gården har jag inte varit ute på tillräckligt att se. Rör dig! Game! Batman! Verkstadsflagga hemma. Ska försöka hjälpa Jogg på gården. Jogg! Vi är ryska, ja! Verkstadsflaggan hemma. Jag ni sen på? Rör dig! Oho! Jag kan också! Wow, mitt på knogen! Träffad! Aj!
och 10. Då kör vi. Snyggt, jag spottade just svett över hela min skärm. Tror att inte ni ser det. Flagga kvar från fienden minst i alla fall. Game! Jaha, då vann vi. Game, game, game! Då är vi 10 sekunder till spelstart igen. Kapten flagg. Nu, den här gången är vi svenskar. Svenska flaggan den här gången. Ska vi försöka oss på en liten källare kanske? Jag tror inte någon stack ner källaren. Pluto sticker ner källaren. Jag får se efter Pluto. Jag kommer. Stop. Hooray! Suicide kill. Yes! Tjena! En granatkill senare. Japp, jag ska bara byta pistol. Och lägga ur den. Och ta upp The Mighty Pew Pew.
Röd. Träffat. Jävla Dennis! Nej, det var värt den rusningen. Rätt in i korselden. Ja, det var gött. Dörrman! Jag får vänta på någon. Dörrman! Okej!